internet idag, eller det heter ju oftast bredband idag, det är bara en luddig formulering. Pris, prestanda. Eller pris och bandbredd. Sen vad du får egentligen när du köper det har du inte en aning om. Jag längtar ju efter den gången då jag kan köpa ett bredband och veta att jag kan ett kolla att få, vad är det jag får. Alltså inte bara bredbandskollen eller vad som helst annat för att kolla hur mycket bandbredd man får. Utan också veta att jag, min trafik kanske går rätt vägar. Kan också testa latency på ett bra vis. Det är ju någonting som jag tror att de flesta köper ju kravmärkt mat idag. Liksom, eller, ja. Och det vill du väl kunna göra på bredband också. Vi är här idag för att ta projektet ett steg vidare. Efter den förra andra omgången workshop fick vi då i projektledningen ett mål att till nästa omgång som är i september ha någon form av ett embryo, en struktur, ett övergripande dokument på rubriknivå förmodligen. För att nu som de säger, nu har vi suttit i 2x4 timmar och pratat. Ge oss någonting att titta på när det kommer konkret. Det är lättare då för att ta det för teknikerna nästa steg. Ett annat problem som jag identifierade på styrgruppsmötet då också för precis för midsommar, det var det att vi behövde ha någon teknisk skribent. Och då var jag med en mejlväxling mellan Paff, Ragge som vår tekniker där och en kille som heter Marcus. Ingen aning vad han skrev om, men jag förstod på en väldigt hög nivå att det här berörde inte det som är viktigt för oss då. Och jag sa att efter ett tag så att den här killen, för han skrev dessutom på engelska och skrev jäkligt bra. Och han... Så vi sålde in, eller Paff sålde in idén på honom och han är vår tekniska skribent. Alltså jag är väldigt, som person, väldigt lösningsorienterad. Det ska funka, folk ska vara nöjda, det ska bli klart. Det finns ju väldigt många viljor, det finns väldigt många egna uppfattningar om vad det är. Och så ska man, från väldigt många olika aktörer, sen ska man försöka enas och skriva det på ett sätt som dels att alla är överens om det och dels att det är liksom åtkomligt för så väldigt många olika. Allt från tekniker till folk som ska köpa internetaccess. Det längre perspektivet är att till nästa omgång, den fjärde omgången i oktober, 10-12 oktober, tar det ytterligare ett steg närmare. För någonstans ska man på den lägsta nivån av definitionen. Namn, vad det är för någonting, hur du mäter den och vad den ska för värde. Och målet är ju naturligtvis att någonstans före jul ska vi vara klara med det här. För det primära är att vi ska en specifikation, definition som marknaden är överens om.